شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሌን ግዝ ፍሪት ወርሜር ሎም ድማ ከም ትወል ጊዜ ንመጽኩም ንጎ ምስሓውና ሴም ኣንሓኹም ሰላሕ ዲኔ መጺና ኣለና ዊታው ቢኮሚት ሶሶም ቢር ዋሪየታ ኤር ብሩደ ሳላቲ ሜር ብሩደሰም እዚ ንጎ ድፍኖ ካብ ሲአርጂ ዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም እዩ ካሪ ፕሮግራም መተበስተ ኡደት ፈደን በስተ ዳገን ሎም ድማ ነዝ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ክንካፈል ኢና ዳገን ስኡድ ሎም ንካፈሎ ቃል በህያብ ዝሃድ ብርቱዕ ቁጣዓ ድብል እዩ وديار حملي كوفا دمبار فريدا بروخات بزحات سبات أبهياب زلو حيلي أيفلطون مونغا فيت انت دي حملي هتن سوم فينسي ان كوفا داسواي بزحات هيابو هابتي كونن وداف دي مونغا سوم انت يا كوفور هياب بتعم مهاب كن الله مدالنا ببهب كن لا رأس اتي كوفور أملاخ كفتحاد بهزب لك بهري بتعمي هيابو هاب أملاخي En av dem som verkligen man blir glad över av Guds karaktär det är att han är givare, han ger. እግዚአብሔር ባህሪ እንተ አጽንዕኩሞ ወሃባ አምላኽ Om ni lär er Guds karaktär då inser ni att han är en givare. ሎም ግን ስለ ህያብ ከርኤኩም ደለይ ዘለኹ ገለ ኣብ ልዕሌና ሰባት ተቆጢዖም ዘለዉ ወይ ድማ ምሳና ተባኢሶም ዘለዉ ሰባት ነቲ ባእስና ጸሎት ደይኮነ ድሰብሮ ሳምታይምስ ብህያብ ድስበር ባእሲ ወይ ቁጣዐ ኣሎ Så dagens det jag vill fokusera på ganska djupt är det är att hemlig gåva kan dämpa en vrede. Ibland är det inte att bön som kan bryta saker som man har ilska och vrede med någon. Det är att gåva kan vara lösningen. ስለዚህ ብዙሕ ጸሊኹም መልስ ዘይረኸብኩምሉ ብዙሕ ጽዒርኩም ብዙሕ ተዛሪብኩም መልስ ዘይረኸብኩምሉ ክትዕረቆም ደይከኣልኩም ሰባት ወይ ድማ እቲ ኣቐይንኩሞም ደለኹም ምቕያም ክበርደሎም ደይከኣለ ሰባት እንተ ደኣለዉ ኮይኖም በዚ ህያ በዚ ጌርኩም ፈትኖ Så om det har varit att ni har bett mycket och det har inte löst sig det folk ni har försökt bli försonade med men det har inte lyckats väl på grund av det har bara blivit eskalerat och blivit värre. Så jag vill att ni ska kunna testa det här att kunna ge en gåva. برجز ريزالت خطريليو Och då kommer ni få se resultat. مزحف قدوس مثالي معرف إسران حدا انتصع 14 I Ordspråksboken kapitel 21 vers 14 står det. كم زبل بسور زأتوجت أبرغت كرا يهدأ حبوء وهبتون لبرتعك الدعاء يسحله. Det står så här i vers 14. Hemlig gåva dämpar vrede. Ens skänk i fickan stilla stark ilska. واو ريخم بحبوء زأتوجت أبرغتي نكراس يهدأ إلو. Det står en hemlig gåva dämpar en vrede. حبوء وهبت دماسيلو لبرتعك الدعاء يسحله إلو. Och det står en skänk i fickan stillar starkt ilska. ካብቲ ዝገርመኩም ነገር ናይ ውሽጥና ስምዒት ካብ በቃላትና ንላዕሊ ሳምታይምስ ብውህበትና ይግለጽ እዩ Så ibland istället vår inre känsla kan manifesteras genom det vi gör i det yttre. ንኣብነት ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ስምዒት ፍቅርኩም ይኹን ካልእ ነገራት ንሰብ ክትገልጹሉ ከለኹም በቃላትኩም ጌርኩም ትገልጹሉ ኢኹም Så ibland det känslor och det längtan och kärlek man har till folk ibland man kan uttrycka det genom ord. ጽቡቕ ይበቃልና ጌርና ክንገልጽ Det är underbart att vi kan uttrycka det med ord. ግን ብህያብ ጌርና ናይ ውሽጥና ድምጺ ናይ ውሽጥና ስምዒት ክንገልጾ ከለና ከዓ ዝበለጸ Men när vi ökar det här rösten vi har inom oss den känsla vi har över någon med en gåva det blir starkare. ስለዚ ንሰብ ዝረአ ህያብ ክትብዎ ከለኹም እቲ ህያብኩም ኣብ ልብኹም እንታይ ዓይነት ስምዒት ስለተሰባለኩም ይዛረብ ይክንዳኹም Så när ni ger en gåva som är fysiskt till en person ni tycker om eller ni vill ge gåva till, det talar starkt vad för känslor ni har för den personen i ert inre. እቶም ሰባት ኣብ ልብኹም ክሳዕ ክንደይ ክብሪ ከም ዘለዎም ነቶም ሰባት እንታይ ዓይነት ፍቕሪ ከም ዘለኩም እንታይ ዓይነት ሓልዮት ከም ዘለኩም ብምሉእ እዚ ናይ ውሽጥኩም ድምፂ እቲ ህያብ ሒዝዎ ይኸይድ Så den här gåvan när ni ger den uttrycker och förklarar allt den syn ni har för personen, den känslor ni har för personen och vilken plats den personen har i ert liv. That's why ኣብ ኩራ ምሳኹም ድጾንሑ ኣብ ቁጣዓ ምሳኹም ድጾንሑ እዚ ህያብ ናይ ልብኹም ድምፂ ሒዙ ብዝረአ መንገዲ ምስከዶም ንውሽጦም ትክክለኛ ሜሴጅ ክቦም ይኽእል እዩ Så när det finns någon som har vrede på er, någon som ni har tjafsat och bråkat, någon som har ilska emot er, när ni kommer med en gåva och ger det kan tala rakt in i deras hjärtan. maybe ሰብኣይን ሰበይትን ዲኹም ደይተሰማማዕኩም ተለኹም
Det kan vara kanske man och fru som ni inte kommit överens om. maybe مسولدكم مسعرقتكم ديكم ديتا سما معكم Det kanske är med era barn eller med era vänner som ni inte kommit överens om. maybe مس أحوات ديكم ديتا سما معكم Kanske med era syskon. إذا قال بقبر فتنوه Testa det här ordet. بقى تزاريبكم كردوا لكم هاي كقالوا Ni har pratat med dem men de har inte kunnat förstå er. يقريت حديثكم كردوهم هاي كقالوا Ni har bett om förlåtelse men de har inte kunnat förstå er. فقركم قليسكم لهم كأمنكم هاي كقالوا Ni har uttryckt er kärlek men de har inte trott på er. حجينا تسأليهم أبلبهم زمت أهياب حيسكم لهم كيلو Men nu be och det gåva som kommer in i er hjärta, ta fram det och ge det till dem. بحق يزبلكم زلهم كتحقوسيهم Och ni kommer verkligen vara glada att ni gjorde det. سلازي نزتقطع طرح ديكونا كل جيزي هي مهب نهيوتكم لايف ستايل قبلوا Så inte bara de som har vrede över er eller ilska emot er. Att ge gåva, låt det bli en livsstil i era liv. لو موسو مسك every man's حدا هي بزخونا قهب على لكم موسو Och bestäm er era liv från menusa. En gång i månaden jag ska ge ett gåva till någon. هيوتكم كم زنوبر يكونني Och era liv kommer inte vara detsamma. بسوهم بلوس أتم كبراتني Ni är värdefulla och segrare. آمين